Tjubbloggen. Bacon här. Idag jag spelar in min första skiva. Singel. Alltså, kallar det skiva, fan. Spelar roll. Fodralet ser i alla fall ut så här på. Med det här sminket. Ja, alltså. Makeupen, den är ju fixad av Katy Perry. Gratis. Gratis. Ja. Det är ingenting på den. Min läppglans. Ja. Tänk på det här. Va? Och sen tar det stopp. Efter 6 centimeter. 6 centimeter. Så tar det stopp. Alltså Kate kanske blir lite sur när hon ser att jag klittar ut det lite grann. Nej, men hon får fixa det imorgon igen. Det var ganska snyggt. Många små tjejer som spannar in mig på stan. Fast de är bara äckliga. Fan, små tjejer. Fan. Då ska inte ha fet fitta heller. Ja, alltså inte typ som Arjan. Han tjejs fitta. Usch. Alltså jag har ju haft sex med henne, det är därför jag vet det. Hon är otrogen mot honom. I alla fall. Ja, så. Ja, det är ganska mysigt. Alltså. Det känns nästan som min kuk. Ja, min kuk. Fast min kuk är mycket större. Typ. Den här gånger 100. Oj. Spruta lite på kameran. Ska jag dra? Hejdå.